Klart. Ett. Två. Kör. Galopp för ett High Stage. Mark Förlust hade vi även för 7 Smoking Party, 10 Space Magic. Två Mr. McQueen med 4 Somali favorit på utsidan. Några längder ner till tredje som är 9 Emmy Joe Valley. Där som fjärde 11 Remison. Lucka till femte 8 Hera Magic. Det är 2 Mr. McQueen före 4 som Molly favorit 9. Emmy Joe Valley nu i andra spår 500 meter än 19,8 ledande 2 Mr. McQueen nu med 9 Emmy Joe Valley på utsidan. Fortsatt i rygg på ledaren 4 som Molly favorit, några längder ner till fjärde 11 Remison, ytterligare lucka ner till 8 Hera Magic. En bit ner ser vi 6 Vilja SCR på innen på dennes utsida, 5 Wish Come True. Vi har dem här med 1200 meter till mål, 2 Mr. McQueen med 9 Emmy Joe Valley på utsidan, 4 som Molly favorit där i rygg på ledaren när vi nu kommer upp till 1000 meters passeringen, ett varv som vi har avverkat på 1.19. Dessa 3 en bit före de övriga. Vi ska strax ut på slutrundan. Det är som fjärde 11 Remison. 2 Mr. McQueen. Där i andra 9 Emmy Joe Valley. Invändigt 4 som Molly favorit. Fortsatt några längder ner till fjärde 11 Remison. Galopp 6 Vilja SCR. Ekipagen strax ut på sista långsidan. 2 Mr. McQueen. 9 Emmy Joe Valley finns på utsidan. Där som tredje 4 som Molly favorit. Galoppen bit ner nu även för 5 Wish Come True. Galopp 11 Remison. Halvarvet återstår in i slutsvängen. 9 Emmy Joe Valley med ett litet övertag på 2 Mr. McQueen. Där bakom i andra nu 4 som Molly favorit. 9 Emmy Joe Valley, 4 som Molly favorit, går en närkamp på väg att överta här med 300 meter till mål. Grepp i andra spår för 4 som Molly favorit, som har några längder här vid upploppets början. Det är som andra 9 Emmy Joe Valley, men det är 4 som Molly favorit som drygar ut till 9 Emmy Joe Valley. Morgan Ivarsson inleder dagens tävlingar här på Färjestad. Det är 4 som Molly favorit.